Här står vi i utställningen Icolé med utställarna Karin och Monica. Kan ni presentera er lite själva? Ja, jag heter Karin Roy Andersson och jag kom från Umeå från början men är bosatt och verksam i Göteborg och jobbar som smyckekonstnär och sen så driver jag också ett galleri som visar smyckekonst i Göteborg. Jag heter Monica Blind-Påve och kommer från Öresoppero och jobbar med samisk hantverk och silver och jobbar också med renskötsel. Ja, ni är ju då verksamma i olika landsändar. Hur kommer det sig att ni har den här utställningen tillsammans? Ja, vi blev inbjudna till ett Artist in Residence av Anna Sjöberg för 3 år sedan ungefär, lite drygt tror jag. Det handlade om att vi liksom skulle ses och jobba liksom förutsättningslöst med det vi liksom jobbar med. Så vi har träffats både i Göteborg och i Öresoppero och fått lära känna varandras arbeten. Och det har väl resulterat i att jag har börjat jobba med renskinn. Och Monica, du får berätta vad du har. Jag har börjat att upprepa, visst var det så du sa va? Att göra samma sak. Jag har upprepat som de här smyckena som jag har gjort. Jag har bara gjort en ring av samma mönster, armband, brosch. Och så med lite olika utsmyckningar runt om. Mm. Var hittar ni er inspiration till ert skapande? Ja, jag hittar nog väldigt mycket inspiration i djur- och naturvärlden. Det är väl många med mig som gör det, men jag tycker väldigt mycket om att vara ute i naturen och titta på saker och liksom någonstans så lägger sig det i bakhuvudet och sen när jag gör saker så är det liksom ofta de formerna som kommer fram. Jag har tagit mönster från pappas renhornskniv som jag jobbar med och som jag har tagit till broschen då och blivit inspirerad av det. Mm. Vad är det ni visar här i utställningen? Jag visar silverbrosch, ringar, armband. Ja, och jag visar ganska mycket smycken i renskinn. Olika där jag har klippt och sytt ihop renskinsbitar. Sen så visar jag också lite objekt som är fåglar som jag har gjort också. Mestadels av renskinn men också andra material. Och sen så visar jag även ett benhalsband som Monica verkligen har pushat mig att jag ska göra för att hon såg ett annat halsband som min mamma hade på sig, som är ett gammalt halsband, och hon tyckte att det såg ut som ben och det var väl också inspirerat av ben, så har hon som tyckte att du måste göra det här i ben på riktigt, så att nu har jag äntligen fått till det. Kul, tack för att ni har berättat om utställningen. Tusen tack för att vi får ställa ut här. Det är verkligen super roligt.